hjärtligt välkomna till Fröviskolans musikal 1995. Vi har i år gjort några utdrag ur fyra stycken välkända sagor. Vi börjar med Askungen, därefter kommer sagan om Robin Hood, sedan Snövit och till sist Djungelboken. Eftersom vi inte tar något inträde är vi tacksamma om ni lämnar ett bidrag i hjärtan på utvägen. Vi är helt beroende av detta bidrag så att vi kan fortsätta med denna tradition. Vi hoppas att ni får en trevlig kväll med oss här i Sagornas värld. Mormor, kan ni berätta en saga för mig? Jag visst kan jag göra det. Vad vill du höra? Kan du inte ta och berätta en saga om hur det var förr i tiden? Det var en gång, för länge sedan, en kung som regerade i ett fredsälskande litet kungadöme. I det landet bodde en man. Enkelman med sin dotter i ett vackert litet slott. Han var en god och kärleksfull far som gjorde allt för sin älskade dotter. Men han förstod ändå att hon saknade en mors ömhet och omsorg. Därför gick han om sig med dem som själv hade två döttrar i samma ålder som sin ena. Den ena hette Petronella och den andra Gabriella. Men när snälla gode mannen plötsligt dog visade styrmodern sin rätta karaktär. Hon var elak och avundsjuk för att styrdottern var så vacker och så rar. Hon fast besluten om att göra allt
så att hennes egna döttrar fick det så bra som möjligt. Styrdottern sattes i hårt arbete och för att förebruka henne kallade de henne för Askungen. Askungen fick själv sköta hushållet, städa och passa styrmodern och hennes döttrar. Men hur elaka de än var Askungen alltid lika sina dörrar. Och för varje ny dag som gudde hoppades hon att hennes dröm om lycka någon gång skulle bli verklighet. Men vad hände sen, mormor? Hur du förstår,
Askungen var ju tvungen att göra som det blev tillsagd. Hon satte igång ett röjobb och gjorde hela slottet rent och snyggt. Borde du också göra yttre, din slarva? Jag vet, men sen då? Ja, tiden gick och Askungen fick slita i slottet för svidmorden och hennes döttrar. Han måste sköta sina plikter. Han ska absolut gifta sig och slå sig till ro. Och det är med detsamma. Ja, men ta det lugnt. Jag tar det lugnt. Men varför så bråttom? Jo, man måste ju bara. Jag vill se mina barnbarn växa upp här på slottet och springa omkring och leka. Ja, jag förstår. Nej, det gör du inte. Du vet inte hur det är att se sitt enda barn växa upp. Läsa sig mer och mer på mig. Jag vill ha små passande steg i korridorna så att jag slipper höra mina egna tunga steg eka i östra slottet. Du kanske ska lämna prinsen i fred så att han kan hitta sina egna barnbror. Är du galen? Lämna prinsen i fred? Nej, men hjälp mig lite på väg så att hon inte skada. Men hur? Tänk dig att alla ogifta brutor i landet bara råkar befinna sig här på slottet när det ska välkomstfest för prinsen när han kommer hem. Lysande! Det finns en megabalen! Och det är du som ska ordna allt. Se till mig när du är färdig. Men när kommer prinsen hem? Imorgon. Imorgon? Ja, nu fattar jag. Askungen och prinsen träffas och så blev man lycklig alla sina dagar. Nej, så var det inte alls. Lyssna nu, ska du få höra. Den är inte ljubig. Det var min mammas. Askungen! Ja, jag kommer. Yeah.
Nåja, vad är en bal på slottet? Den kan ju vara fruktansvärt långtråkig och dötrist och alldeles, alldeles underbar. Åh, tack så mycket. Hur ska jag någonsin kunna tacka er? Grabben är helt ointresserad. Fröken Gata, Sofia Ulla, dotter till Amaras och snart. Jag förstår inte. Det måste finnas något som kan bli lämplig moder. Lämplig fru med er. Fröken Gabriella och Petronella, dotter till Gavina och Nej. Aj, jo. Inte ens jag kan tvinga grabben gifta sig med någon av dem. Så, får påminna er som jag sagt om att jag varnar er. Det som är särskilt ojävligt romantiskt. Tänk dig att den unga prinsen står och bugar sig för alla gästerna. Men plötsligt tittar han upp och får se den vackraste flickan han någonsin har sett. Han har sett henne förut, bara i sina drömmar. Han är hjälplöst förälskad. Så jag fick en saga, men sånt händer ju aldrig i verkligheten. Inte det! Titta där då, ditt dumma ställe. Saga, jag vill titta på något gulligt. Vet du vem det är? Nej, jag har sett honom förut. Spela en vals snabbt. Thank you.
så är inte. Gör det. Vad ska du? Prinsen. Jag har inte träffat prinsen. Du vet inte att jag. Nej, farväl. Vänta, du vet inte. Fröken! Fröken! Vänta! Det som har sett, vakna. Jag vägrar sitta i ett rustningssör. Tyvärr måste jag säga att den unga damen har försvunnit. Jo, han friat den. Vem är hon? Var kommer ifrån? Här, ta sig gal. Det gäller bara över tid. Måste berätta det här bröllopet. Ordna med allmän helgdag. Och du min vän, du ska bli adlad. Jag dubbar här med till, vad vill du ha för titel? Sir, hon har stuckit. Konstig titel, men vill du ha den så? Jag dubbar med det här med till, hon har stuckit. Sir, hon har stuckit! Vad är det så här? Är hon borta? Ljusring, jag ska ta fram av mig! Ta det lugnt, sir! Hon tappar den här skon. Och prinsen har lovat att gifta sig med en flicka som står massor på. Men sen hitta flickan då! Genast! Här kan vi gå sig ut i landet för att leka efter den mystiska flickan som är Askungen och mössen vet vem det är. Och så är det. Gabriella, Petronella, kom hit. Ja, vad är det? Men skynda er då, hertigen kommer här som helst. Men har ni inte hört? Flickan på balen, prinsen ska gifta sig med henne. Det är inte oss, just det. Jo, prinsen vet inte vem det är. Bara att hon hade en stor glas som hon tappade. Och den flickan som ska hon passa på. Din klumpiga bussa. En av er har chans att få honom. En av oss? Kom inte ramla! Det också. Flickor, flickor, det här är sista chans. Unge man, är du säker på att du provar på rätt fot? Du är den största lilla idiot jag har skett. Jag kan skett. Du ska passa. Det här är de enda unga damerna här, hoppas jag. Ja, det finns inga andra. Bra. Vad då? Det är små. Vänta. Låt mig prova skon. Fri inte om händer där du har askungen. Vi har att alla unga damer är lika ska prova skor. Så, fart nu! Nej! Jo,
Som alla vackra sagor slutar, så slutar också denna saga lyckligt. En gång, för länge, länge sedan, begav sig kung Rickard av England iväg på ett korståg till det heliga landet. När han var borta var hans bror, den elake prins John, beslag på tronen. Robin Hood var folkets enda hopp. Han stal en rika som gav åt de fattiga. Många historier har berättats om Robin Hood, men vi har berättelser om vad som egentligen hände i Sherwoodskogen. Förresten, jag heter Allan. Allan i dalen. Jag träffar du om. En slags visångare. Mycket jobb att berätta hur det är, eller hur det var. Skatter, skatter! Underbara, ljuvliga skatter! Ni är väldigt bra på att uppmuntra bidrag från det fattiga, sir.
för att fixa lite med kära Oliver. Stjärna från den fattiga och ge till det rike. Säg mig, vad blir nästa natt? Låt mig se. Nästa gång blir det Nottingham, sir. Rikets pärla mig väl. Nottingham. Den klär förtjusande, perfekt passion. Det är så ståtlig, tunglig, ärlig, förnämlig. Vi ska inte överdriva, men jag kunde med makt. Makt, makt och makt! Låt mig dela konstigt. Makt! Så bra, kungliga kronakläder. Kungrika? Jag har aldrig hört min brors namn nämnas. Och förlåt mig, kungans lant. Den är i kluven. Jag såg inte den här klaren tillsammans. Och kom ihåg att det var er idé att jag skulle notera kungrika. Jag vet, då skickade iväg mig på det här tokiga korsvård. Spågummor! Så roligt! Det kan sköta lite. Dumheter, kvinnliga banditer. Mina damer, ni har tillåt att kyssa er kungliga herrar. Vilken är min? Sorry, ringen! Sluta upp och blåsa mig. Nu är det värt ett sista vers. Du, knäckan! Sysik, jag tänker sist. Thank you.
Jag kan inte göra
sju små barn. Av vårt att döma sju slarviga små barn. En sko och en hacka. Titta bara på spisen, den är lite överfettad då. Och det är spinnande överallt. Och mycket disk. Man kan ju tycka att det är deras mamma. Eller har de kanske ingen mamma? Det vore ju tråkigt. Jag vet om jag ska överfatta. Vi har ju ångat jättesynt. Det knappt jag får stanna här. Jag måste stanna hela huset. Ställa spisen. Och sist ska jag sopa. Hey ho, hey ho, hey ho, hey ho, hey ho.
sitta på tår. Bord. Spegel, spegel på väggen där, säg det som skönast i landet där. Känn, över det branta sjöbergen, bortom sju vattenfall, är det sjöbergens hus, bor Snövit. Snövit är död, barnens hjärta här. Snövit lever, med farliga svär, i hjärtan djur, gör det. Jag blir lurad! Drottningen gick ner i sin källare för att göra ett förgiftat äpple. Följande morgon, när färgen hade gått till gruvan, klädde drottningen ut sig till en gammal tant och gick till Snövit som satt och plockade blommor utanför huset. Thank you.
Många sagor och legender har fötts i Indiens djungel, men ingen så sällsam som berättelsen om en pojke vid namn Mowgli. Alltsammans började en dag när stillheten plötsligt bröts av underliga skrik. Det var djur som ingen någonsin hade hört i denna delen av djungeln. Det var en människovalp. Det är en djupidididu, tjamena djupidididu, tjamena djupidididu, djupidididu, djupidididu. Tjamena! Men du, vad är det här? Vilken latsning? Stigve! Och båda har du röstat med dem, tror jag. Vad är det för pojk egentligen? Ja, du, var så stöttig nu, var pisen. Ja, om du ringer all. Stöttig! Du, där fick och fast han var nog det här att slåss med mig. Kolla, vi ser ut här. Nej, titta på. Förra, eller är det björngrubbling? Skrämme! Bland mig och här, vi lever här.
som livet blir och allting som du kunde se. Men åt bekymmer, sorger och besvär. Vad var det? Nej, för vet du vad? En björken ser ju ingen glad. Var nöjd med livet som vi lever här. Var nöjd med livet som vi lever här. Thank you.
du var det från det kom på det där. Du grann, det är saker du måste säga till dig. Vänta, vad nu? Jo, jag håller på att ge sådär. Jo, gifta mig som en fanta, tror du? Mobbling, förstår du att du är människa? Inte nu längre, jag blir precis som du. Ja, men Mobbling, lyssna på mig. Ja, kom nu då. Men Mobbling, jag får inte stå långt. Jag får hela dagen försöka säga att jag måste föra till människa. Till människa? Ja, men Mogli, du sa att vi var vänner. Ja, men lyssna. Du ligger som han, bagera. Ja, nu går det för långt. Vänta, vad sa du? Mogli vandrar ut i djungeln för att hitta reda på någon som vill ta hand om honom utan att föra honom till människobyn. Han fann Shirikan, tigen som alla i djungeln var rädda för. Alla utan Mogli, som inte visste vem det var. Han lovade att Mogli skulle få stanna i djungeln och att de skulle ha det så bra tillsammans. Mogli föll i lätt och villigt med Shirikan utan att ana vilken lömska plan och tidens minne. Han hade tänkt sig att äta Mogli till middag nästa dag och därför förde han honom till djungelns ensligaste plats. Nu som Shirikan skulle sätta tänderna i Mogli för att gå upp. Han hade följt efter för att vaka över Mogli. Det blev en väldig strid där Baloo till sist stod som segrare. Inte på grund av sin styrka, utan för att ett väldigt åskväder just då var Mogli över djungeln. Åskväder var Shirikans största fasa och han slank snabbt i väg med svansen mellan benen. Ser du vissa fakta eller så fakta? Du sett att du måste Shirikan med väsen. Alltså han sitter liksom bara boom, boom. Vi pratar språk tillsammans igen. Ja, absolut. Ja, ingen riktigt som måste vilja skydda oss åt det. Allt
som du är till och allting som du kringer till. Men bort bekymmer som genom besvär. Vad bra då, nej, för vi bra. En björnsen till julingen glad och nöjd för livet som vi lever här. Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kringer till. Men bort bekymmer som genom besvär. Vad bra då, nej, för vi bra. En björnsen till julingen glad och nöjd för livet som vi lever här. Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kunde se. Men bort bekymmer som genom besvär. Var glad och nej, för det är bra. En björnsen till ju ingen glad och nöjd för livet som vi lever här. Var nöjd med allt som livet ger och allting som du kunde se. Men bort bekymmer som genom besvär. Var glad och thank you.